Efter alla avhopp den senaste tiden från Svenska Akademien har det spekulerats i om det kan delas ut något Nobelpris i litteratur i höst. Beskedet kommer klockan 9 morgon bitti, men författaren och akademiledamoten Kristina Lugn lät förtröstansrik när hon mötte medierna tidigare idag. Nej, men det är klart att vi ska dela ut Nobelpriset. Varför tycker du det? Därför att det vore väl väldigt synd att dra in Nobelpriset bara för att några har hoppat av. Jag menar, Nobelkommittén är faktiskt intakt. Vi är ju 5. Får se, är det någon som har hoppat? Nej, Nobelkommittén är fortfarande intakt.